var också fantastisk trummis, väldigt yvig och spelade väldigt starkt, lite Billy Cobham betonat sådär, men han tyvärr så lever inte han längre, men han var med också och spelade på, han hakade på ABBA-gänget där och så Olav Runkert då, som jag inte gjorde, men jag fortsatte med skivorna och det är väl också en tillägnad till Malando Gassama någonstans var han nu befinner sig här uppe i rymden. Den här låten döpte han också, den heter Dibba Jullo och den är totalt obegriplig men den är jävligt kul att spela. Okej, okay, då kör vi!